Håll koll på den lokala fotbollen. Spana in lokalfotboll.se. Husiks målvakt Niklas Johansson efter 1-1 på bortaplan mot serietvåan Råda. Är du nöjd? Ja, det är klart vi är nöjd. Vi kom hit för att ta poäng och det gjorde vi, så vi är görnöjda. I första halvlek så är det absolut ni det laget som vill mest. Är det din känsla också? Ja, vi kom igång riktigt förra matchen mot M-tunga och det känns som att det har hållit i sig, så vi kände riktigt taggade för den här matchen. Och alla visste vad de skulle göra på plan och alla gjorde ett jävla jobb, så vi höll oss precis till planen. Om jag säger att ni leder rättvist i paus, håller du med mig då? Ja, jag tror jag kände på bollen en gång med händerna i första, så det tycker jag absolut gjorde. Vad säger ni då när ni leder med 1-0 i halvlek? Ja, vi säger att vi ska bara köra på och göra som vi har gjort. Vi står bra i positioner och det är bara att fortsätta pumpa på. Sen får Råda ett tidigt mål i andra, men vi fortsätter, vi håller våran plan. Och... Hur nära är du att ta straffen då? Tala inte om det. Jag är så jäkla nära. Alltså. Nej, precis under andra. Sånt som är så frustrerande. Efter Rådas ledningsmål där så bedallade deras press lite och det blev en ganska intetsägande match. Var du orolig att ni inte skulle få med er en poäng? Ja, det är klart vi var. Vi var ju tillbaka pressade och det var Råda som hade lägena i slutet, så det är klart vi var oroliga. Men samtidigt kändes det lite som vi hade koll på det också, så jag var lite blandad. Har ni knippet 4 poäng då på de 2 senaste matcherna? Är det mer optimistiskt i ÖSIK-läget nu? Ja, verkligen. Jag har varit så... frustrerande rent ut sagt med matcherna innan, för vi har känt att vi har varit med varje match så det har varit så det äntligen kommer poängen och det är så jäkla skönt. Om vi nu ska se då lite inför hösten här, kommer ÖSIK vara ett division 5-lag även 2016? Absolut, inga tvivel. Vad är det som kommer krävas då för att det ska ske? Som idag, hårt jobb och att alla accepterar sina roller och vet vad de ska göra och bara kriga på. Så kommer poängen ramla in. Önskar vi lycka till. Tack så mycket.